Välkommen till din veterinär, Smådjurskliniken i Helsingborg. Vi är en veterinärklinik som vill ge högt specialiserad vård till framförallt hund och katt. Kombinerat med hög servicegrad och ett personligt bemötande. Med lång erfarenhet och hög veterinärmedicinsk kompetens hos vår personal kan du vara säker på att ditt djur får bästa möjliga vård. Vi vet att varje djur är unikt och sätter därför stort värde i individuellt anpassade behandlingar. Ring oss för att boka tid för vaccinationer eller behandlingar, eller när ditt djur behöver akut sjukvård. Välkommen in!